kväll, mycket, mycket varmt välkomna till veckans upplaga av tv-programmet Landet runt. Ett program som i afton är ovanligt kärleksfullt och sensuellt. Bland annat så ska ni få stifta bekantskap med den här apparaten. Den är 30 000 år gammal och användes till en typ av massage, kan vi säga. Efter det så styr vi kosan mot Nybro för ett möte med Sveriges egen James Bond. Ja, innan dess så har vi en annan gammal bekant som tittar fram. Alltså jag bara ryser, för det är så overkligt. Jag kan nästan bara gråta av lycka, för att det finns ingenting som kan slå detta just nu. Äntligen efter många års väntan så har jag en gondol att visa upp för svenska människor över hela världen. I Sverige. I Nybro. Just det, det här var ju Gunnar Bond James, chefer som driver ett Bondmuseum i Nybro. Så här lät det för 2 år sedan när vi träffade Bond James. Då hade han precis köpt en gondol och trodde att det var helt omöjligt att toppa det där. Men vad händer? Nu 2 år senare så hittar vi Bond James på samma parkering med ett nytt objekt. Planet är cirka 11 meter brett och 8,5 meter långt. Men nu när vi kollar på flygplanet här, vad tycker du? Jag tycker det är en väldigt vackert flygplan, och det har ju funnits med här under många, många generationer, de här flygplanen Cessna, och de har ju transporterat alla möjliga människor runt hela jorden, så det har ju verkligen historia också. Så det känns ju som att det här är ett genuint plan där man så att säga, använder sig av det här i James Bond-filmerna, och det är klockrent.